Jag ska skriva som en potens här och talet 16 det kan jag skriva som 4 multiplicerat med 4 och 4 det är 2 gånger 2 gånger 2 gånger 2 då när jag tar den andra 4. Så 16 det är detsamma som 2 upphöjt till 4. och Det använder jag då här. Jag skriver då 2 upphöjt till 3 multiplicerat med 2 upphöjt till 4 och så sen så använder jag räkneregeln för potenser och adderar exponenterna här med varandra så jag har 2 4 5 6 7 här då i exponenten så svaret är 2 upphöjt till 7